Hej och välkommen till Dual D Gaming Extra med mig Figgen. Och med Akai. Nu är vi tillbaka i Bus Simulator igen och det blev resetta tydligen sen sist. Ja, det var ingen direkt att tycka synd om. Min färd var ju en mordtransport mer. Ja, det är väl tydligt det. Så att, nu har vi suttit i 20 minuter och försökt konfigurera om allt och lära oss igen. Jag måste säga, väldigt komplicerat spel tycker jag. Ja, omständigt. En riktig simulator. Och som vanligt så kör jag som en kung. Det gjorde inte du sist om vi säger så. Du har ju sett mina misstag. Nu så vet du, jag gick på många miner kan man säga. Men du kommer få känna av rattens vrede. Rattens vrede, det låter som en riktigt dålig film. Kolla Echo Driving här då, jag bara glider fram. Nu är jag tvungen att bromsa. Kom igen då. Men den liksom... Ja, det är ju en automat. Jaha, rullar den framåt då? Nej, så fort du släpper bromsen på en riktig automat så rullar den fram. Åh, fan. Jaja. Ska vi se här. Kolla. Ja, jag tycker det går bra det här. Du hann inte ens komma en gata utan att det skete sig för det. Vad sa jag om rattens vrede? Du, skit i där du så lever du längre. Vet du, det är en tid att passa. Jo, det är jag mycket väl medveten om. Jag trodde jag tog svängen så otroligt fint. Jag hade en bil bakom mig. Jag ska försöka växla upp här också. Oj, nu är det för dem också. Sitt inte och skratta, du vet själv hur dåligt det gick för dig. Kolla, den körde han mot rött. Ja, vilken fuling. En dålig människa. Jag visste att jag kom så han flyttade. Ja, ja, det rullar också. Ja, men jag glömmer bort det där att... vad heter det? Har du koll på ljuset? Ja, det ser inga problem. Dåligt inställda speglar det tycker jag. Se er, vilket proffs jag upp och trött han. Alltså det är skitsvårt att veta vad man har där på... Vad tror du jag tyckte? Nej, då? Du tycker ingenting. Så där du. Ratten är så jävla jobbig. Alltså. Inga problem. Den drar åt vänster också. Är det musen? Nej. Använder båda körbanorna. Jaha, men det är väl... Alltså, du ser, den drar ju åt vänster, den jäveln. Man får ju bara korrigera med ratten. Åh, nu börjar det gå in i rötten här, va? Nej. Ja, vi måste till starten först. Nej, det är grönt. Du får ju köra. Jag är så van att bryta lager, så att... Du är en känd bandit. En hivens förare. Ja, det fick vi prov på den. Nu sitter du fast i ett elskåp. Gratulerar. Tack. Det är bara att du ringer Eon och förklarar situationen. Eon ska skita fullständigt i... Ja. Se, de står ju och skrattar åt det. Alltså, du... Ja, du är så jävla dålig. Du åkte in i ett jävla cykelställ så du ska inte säga något. Ja, men du har ju fan stegrat upp på det där elskåpet. Ja, men vad fan, hur ska jag lösa det här hade du tänkt? Alltså, varför spinner inte de där hjulen där bak? Eller ja, de spinner, det går jävligt sakta. Dålig kraft i motorn. Reduce RPM to under 900. Så, nu växlar vi upp här då. Ja, var ska du komma någonstans? Du skrattar åt mig, och det är så kul. Spel. Ja. Ha. Hur fan kommer du då någonstans? Jag får starta om. Men nu har vi lärt oss ett annat, ser du. Mm-hmm, vad har du lärt dig? Ja, att man inte ska hela tiden ha massa skit i örat som dig. Du sitter och ordbajsar i mitt öra och stör. Ja, du har ju så fina lurar på dig. Så, P...
E. Enter. Driver nummer. Det här har vi lärt oss i alla fall. 1145. Och sen en jävla katt som sitter och klöser mig på fötterna. Och sen 1102. Så. Och sen ska vi in med servicenumret. Och det råkar jag kunna utan till. 1212. Och sen är det 2917 här för mig. Ja, var nog det. Och sen rött 111. Så. Direction out. Sådär. Please wait. Please wait. Enter. Så. Motor nummer 2. Oj, råkar döda strömmen. Så. Ja, nu. Så. Please wait. Alla system måste kollas. Fan, det är inget flygplan då åker. Ja, man kan nästan tro. Ja. Starta motorn. Stäng dörrarna. Ser ni? Jag är lite flyt på det här. Det är skitfint. Men varför har någon stängt dörren här nu? Det är bara att göra som du vanligtvis brukar. Bara ja, köra på. Jag tänkte faktiskt göra det. Just det. Bort med parkeringsbromsen också. Den skulle ha öppnat. Jag måste öppna dörrjävlan också. Ja, och för där behöver vi stänga av jävla motorn. Sätter det neutral då. Så får jag öppna dörrjäveln nu eller? Nej. Nu bara drar vi i P-bromsen och hoppar ut. Men hur fan gör jag där då? Så. Så ja, ut med det. Jävlar. Det har blinkat in där också. Nej, det var varningsblinkar till. Så, och satt parkeringsbroms av. Stäng dörren. Stäng dörr. Och växla upp. Så. Oj. Jag kan ju det här utan till. Jag vet också. Nu ska vi se om det går bättre. Det tror inte jag. Men... Mitt mål med det här är ju att vi ska kunna ta och köra en hel rutt. Det är mitt mål. Ja, det målet är ju verkligen, det är ju som att tänka på världsfred. Det är... Så ska inte du vara. Så, och så innan det blir rött här ska vi gasa ut. Ja, men en kollega där framme. Alltså en bättre förare. Ja, det ligger ju i mitten. Jo, men det är så jag gör. Nu är det grönt, då får den köra. Nu ligger ju fel fil. Det är gult, det är gult, det är gult. Drott, heter det. Ratten är skum, kan jag säga. Ja. Den kommer så fort. Det gillar jag, va? Säger din mamma också. Så kan jag jävligt tajt den där. Oj, trött. Nu. Jaha, ska du vara någon barriär bara, eller? Jag glider in här lite fint, vet du. Jag vill bara att jag inte krockar. Det kommer du göra. Så jag still krockar, vet du. Kör. Det är så jävla svårt att ha koll på högersidan. Men du får ju svänga in. Ja, men jag gör ju det, men den... Så. Kör så jävla zigzag, alltså. Lämna lite snigelsläm efter. Ja, slämmar väl inte. Så. Aj. Men bromsa då. Ja. Just det. Lägg in bromsen när du tror. Vet du vad jag önskar med julklapp, Johan? Mm. En jävla ratt och pedaler. Det är ju... Nu är det ju brunsumåskuber som ligger först på din lista. Så. Nej, det är det inte. Utan jag tycker du ska köpa en ratt med pedaler till mig i julklapp. Mm, det tycker jag. Så jag kan trucka på riktigt. Har du verkligen varit så snäll? Ja, det har jag. Det tycker inte jag, för du har beskyllt mig för att vara någon jävla krämkaksälskare. Ja, beskyllt? Jag levererar fakta. Mm, det är jag med om brunsåskuben. Nej, det gör du inte. Du... Som han lastar brunsås idag. Lastar? Du hade ju mer sås än vad jag hade idag. Nej. Gott rostbiff och potatisgratäng med brunsås. Okej, det är han som är... Alltså, jag ska ta ett kort och jämföra våra tallrikar någon gång. Bara för att bevisa.
Sen har jag kommit längre än sist i alla fall. Ja, ja, men det finns ju fler elskåp. Så och den här jävla bussen låter också. Den gnisslar ju som fan. Men höj stereon då. Vilken stereo? Var inte några loudspeakers? Ja, men det är ju liksom... Vad heter det? Speakers som går ut till omvärlden så kan sitta och säga varning, här kommer Akai. Mm. Även om jag kör så säger jag varning, där Akai. Oj, jävlar vad jag lagar till det. Jaha. Och här är en jävla olika. Det är inte bara jag som kör idiot, Johan. Du är ju en idiot. I väl, kolla. Ja, det är inte jag som har orsakat det här i alla fall. Ja, jag skulle nästan tro det. Bara får man kolla bort en sekund. En sekund. Du får se resultatet sen. Ursäkta, jag har en tid att passa. Ja, men ja, fan, kör om. Kör. Ja, men vadå? Den stolpe där? Jag kan inte köra också. Så ja. Det, de var bara borttrollade. Ja, låt henne inte gå på tangentbordet medan jag spelar. Och henne, det är katten. Mm. Det är fler som vill vara med här idag. Ska jag göra den då? Lite över linjen då. Ja, jag har inte plockat upp med folk än heller. Nej, det gjorde du faktiskt. Mm, men det tog en jävla tid att få in betalt. Ja. Kom igen då, vad fan. Trött buss där. Mm. Och så en Scania eller Volvo eller något sånt där. Det är inte en Renault, det märker man i alla fall. Renault gör inga bussar, så det är tur det. Det sa du om traktorerna också, men det gör de ju visst. Ja, det är skit. Någon snackar ju skit så här. Ah, jag ska nog in här. Ja, det här känner jag igen, tror jag. Den där bilen kände igen dig när vi kan vi säga. Det var någon jävel som prejade mig. Du är inte omtyckt i länstrafiken. Länstrafiken, så skickar länsman på dig. Jag vet i alla fall, det här är huvudled, eller hur? Det stämmer, ja. Det stämmer. Och jag har inte körkort, men jag kan lite i alla fall. Du blir inte sugen att dra på något fik när du ser allt? Nej, det blir jag inte. Men du sitter och slickar i munnen, ser jag. Kommer säkert rejäla goa kokosbollar. Beginner modus. Det där är färskiva. Jaha, jag tror att det var grönt på det gasen nästan. 18.35, det är en avgång snart. Ja, det blir minus för dig. Ja, du, fan, du ska inte säga någonting. Vad är det för jädra? Du har verkligen problem, kan jag säga. Du, nu ska han försöka impa på folk där, sin fina bil. Ja, det är tydligt. Kommer du med din fulbuss? Min fulbuss? Det är väl lika mycket din fulbuss? Nej, det är företagets buss. Ja, så att nu vår transportföretag har du inget med att göra. Nej, vi ska inte blanda oss in. Vi är bara frilansare. Vi ska inte ha något bussföretag. Oops. Ja, jag har bara dött en hittills. Jag tog kanske två. Kanske två, kanske typ halva Berlin. Hitler och alla fan mindre i Berlin än vad du har gjort. Snacka skit. Så. Ja, då ska vi försöka släppa på lite folk här. Mm. Det är tomt här. Nej, det är där framme. Ja, där står han och väntar. Är det Hans Scheike? Nej, Hans Wallén. Hans Wallén. Early arrival. Okej. Okay. På med parkeringsbromsen. Öppna dörren. One ticket. Standard. Ja. Yeah. Det ska vi ordna. Student standard. Vadå driver number? 11.45. Security 11.02. Vad fan? Dra in det där nu för? Ja, det vet jag inte. 11.11.29.17 gick i skatt. 1.1.1. Direction out.
Beställ. Det där knappar in förut. Ja. Ja, jag vet. Jag kanske ska... Aha, jag måste ta pengarna först kanske. Mm. Han slängde fram en slant åt det. Take money. Så, två fick jag. Och då var den standard. Då är det 60 ska han ha tillbaka. Ser farbror illa? Jag tryckte fel. Det vill bara göra så här. Det är bara genersland. Så, och så borde det vara 10 då. Return. Ja, då cancel change. Lite pengar. 60 sa vi, Johan. Så, och hur fan ger han pengarna då? Måste jag skriva in det alltså? Ja, jag tror du måste mata in allt. Jag får inte köra några jävla svartturer alltså. Jag tror inte, du kan nog inte tjäna så stora standard. Pengar. Standard. Jag fick 2, det är där jag ska skriva in. Så. Ska man ha 60 tillbaks. Cent eller vad fan det var. Ja, just det. Jag måste skriva ut biljetten också, tror jag. Nu borde den komma. Ja. Så. Ta din jävla växel då. Nästa. Så. Fan, det är rätt så bra att du kom så tidigt, för du kommer bli så inåt helvete sen här. Ja, det är tydligt, men hur fan? Return from passenger standard. Ja, jag har ju gett den där. Du har en fin sedel där. Ja, det är tydligt där, men nu då? Ja. Ta din jävla växel då. As. Jag får bara stirra på det. Ja, det är tydligt där. Jag får klicka på pengarna, nej, cash. Ja. Det är 10 och det är 50, sådär. Mm. Hopp, där var hunden. Ska väl bara lista ut hur vi gör det här så vi kan det till nästa gång. Mm, precis. Men jag tror inte vi kommer att lära oss det här heller. Så det är... Jaha, gratis åka. Man ska bara ha. Upp i rabatten. Early arrival fick jag nu. Tack. Ja, vi måste lista ut och öva lite mer innan vi fortsätter med det. Ja, det är ett väldigt svårt spel det här. Så att vi tar nog ett litet avbrott i den här serien tills vi har faktiskt lärt hur det går till. Jag tror det med. Annars kommer det bara gå väldigt hackigt fram. Jo. Men jag får tacka så mycket för att ni har tittat, så ses vi nästa avsnitt. Ja, det gör vi. Hej. Hej.